ska jag... Pappa på båten igen. Ja, tydligen har Åke sagt att priserna på båten har sänkts med 30%. 33% Maria. Jag vet igenom det här flera gånger. Och det är faktiskt väldigt viktigt att kolla igenom så man vet vilken båt man ska välja. Ja. Vad ska ni sjunga idag på Lucian, pojkar? Jag vet inte, men det går inte till att jag bög från solen. Vår långa vandring är över. Nej men Billy, gud vad roligt. Glöm båten, Stefan. Vi har inte råd. Just det, alla som sjunger får gratis lussebullar efteråt. Lussebullar? Maria, har jag sagt hur mycket jag tycker om dig? Det hade faktiskt varit väldigt uppskattat om du bakade några bullar till mig ikväll. Är du galen, Stefan? Vet du inte hur dyrt saffran är? Det är ju dyrare än guld. Dyrare än guld? Dyrare än guld, säger du? Hej då mamma, vi far nu. Hej då pojkar, sjöng så du skakar. Hej, hej, hej. Du, bara lämna mig. Jag behöver låna din bomberdäck, okej. Men jag behöver till... Nej, vi kommer bli rika. Jag har en plan, vi kommer bli rika. Men okay. Säger du fan varje... Käft, nu pratar jag. Tänk dig, jag och du på en båt. Magal och försiktig. Måsarna skrattar, sniglarna snackar. Ja, jag kan väl ge det. Bara slippa sjunga. Bra. Oj, så spännande. Eller hur, Stefan? Till Magaluf i morgon kväll. Jag får lussebullar, blir pengar. Det här är billigt. Och sen så ska jag... Vart är Balli? Vad är det för barn? Med värdare mer än guld, saffran i dom. Stefan, vad är... Balli, vad gjorde du här? Magaluf. Stefan! Vad sitter du med? Balle, vad fan för sig går här? Jag lovar att säga pappa, jag ska inte säga någonting. Jag lovar han. Okej, jag räknar till tre. Ett. Två. Okej. Jag säger. Pappa sa... Med alla lussebullarna så kunde vi segla till Magaluf. Vi kunde tjäna massa pengar på det. Saffran? Den där idioten. Han kommer alltid på med sådana där idéer. Nu ligger du risigt till, unge man. Tjenare. Hej. Jag är ju här om båten du skulle sälja och jag har en riktigt bra deal på gång. Pengar är inte längre nödvändigt, men det jag har här, någonting mycket, mycket bättre. Den här. Men vad är det här? Ja, nej men jag skojar ju bara. Ja, du, såklart, du får ju två stycken. Jag skämtar ju bara. Det är klart jag bara skämtar. Du ska ju få mer såklart. Fyra stycken. Varsågod. Nej. Du var ju alltid en svår nöt att knäcka. Vad säger som sex stycken? Ja, sex stycken. Nej. Varsågod. Okej. Förlåt. Det här är min sista deal. Du får 8 stycken bullar. Tänk, de är värda mer än guld. Okej. Jag hade tänkt äta den här sista själv. Men 8,5. Mitt sista bull. Jag går inte längre än så. Nej! Jag kan fixa mer, jag lovar! Jävla bullar! Nej.